Ser du på Kinas och kanske Japans också dominans inom sporten? Ja, Kina, de har ju tagit över totalt nu. På damsidan är det ju fruktansvärt. Så att det är väl därför kanske det bara får vara två stycken med som inte ska få åt sig alla medaljerna. Det skulle inte förvåna mig, därför de ändrar de reglerna. För alla andra idrotter är det ju tre stycken med i varje sport. Så att, men de har en otrolig dominans idag. De är ju superstjärnor Men hur hemma. kommer det sig? Det är deras nationalsport. De har varit bra ända sedan 50-talet. Liksom. Och det spelas överallt. Du går vilken stad som helst i Kina så spelas det pingis i park eller på jobb eller vad som helst. Så det är deras nationaldryck. Det är som fotboll i Brasilien. Va? Du gav ju lite tips här vad man ska titta efter och så när man tittar på matcherna. Men vilka stjärnor är det man ska följa nu under OS? Vill man följa en spelare ska man titta på Chan Yike. Det är kanske en av de bästa idrottsmännen de sista 4-5 åren faktiskt, eftersom bordtennis är en så stor och svår sport, va? Globalt. Han har vunnit, tror jag, två VM och ett OS i alla fall. Va? Det är en riktigt rolig pingisspelare att titta på. Atletisk och muskulär och bra liksom. Det blir väldigt underhållande bordtennis. Och på damsidan då? Ja, på damsidan så tycker jag sådana här som Matilda Ekholm faktiskt. Eftersom hon är svenska tycker jag man ska försöka titta på om man orkar nu vara uppe klockan 2 i natten. Hon spelar faktiskt vänsterhänt med mycket boll i och sånt där, va. Spelar faktiskt väldigt underhållande bordtennis och kan väldigt mycket. Ja, och det är ju de två, eller de tre mest lysande stjärnorna som, men mer då, vilka fler stjärnor kommer tävla om att ta guld? Ja, det är då två kineser då, Ma Long, han är ju, hur gammal han, tror inte han 20-21 år och sådär tror jag. Och sen har du Chan Yike. De kommer ju gå långt, ser du. Sen har du då Mitsutani, japanen där, som är semisidad. Och så har du en tysk som heter Ovcharov, som också är semisidad som Europamästare då för här i Europa. Det är väl de fyra där som kanske ska slåss om medaljerna. Men vi får väl se kanske om någon svensk kan blanda sig i. Förhoppningsvis.